Konradsson ut på kanten här för Chukwudi. Ja, det är riktigt nära. Det är mål också. Det är mål också. Det är Hjohlman som sätter dit den såklart. Nybliven landslagsspelare. Gör 1-0 efter bara 2,5 minuter. Ja, passivt försvarsspel men också väldigt bra inspel av Chukwudi som tar det på ett tillslag där. Det är riktigt påpassligt av Hjohlman också. Tungt för Piteå. Det var verkligen inte den här starten de hade önskat sig givetvis. Så har förlorat 3 matcher i rad. Så har de stukat självförtroende och så får det här direkt efter 3:e minuten. Räknar lite fel här i marken. Rune Pedersen finns med centralt. Gisla Dotter här i Pedersen. Pedersen drar till. Ja, där springer in i mål. Hur gick det där till? Jag trodde att det är kört det där. Det är ingen träff. Jo då, 1-1. Ja, härligt initiativ av Gisla Dotter. Så där vill vi se henne. Hon är riktigt bra på att äga sin vänsterkant normalt sett. Och inspelet är inte heller något fel på. Att det är jobbig förflyttning där för Roltevall. Hon hade inte kontroll på den där alls. Hon smyger med från mittplan och så där får hon en halvträff. Och den studsar in retfullt bakom mål i Roltevall. Och där var det ju lite passivt faktiskt från Umeås del också. Det finns Piteå. Ja, knall på den också. Titta, ska den gå direkt i mål? Ja, den går direkt i mål. Vad är det som händer? Sofie Persson, vad ställer du till med när vi kommer hit på besök? Jag kan inte låta bli jämförelse med Lennart Mattias Skoglund en gång i tiden. Det finns andra som har gjort det, jag vet. Det finns många som har gjort det. Det var länge sedan. Ja, Stolpe, hörna rätt i mål. Sofie Persson. Ja, det är riktigt bra. Men det är alltid så när en hörna går in i mål att man funderar lite på vad Roltevall gör. Den är väldigt hög och så dyker den bara ner vid bortre delen. Det är svårt för henne där. Rita Chiquelo med starka steg framåt. Jenny Hjohlman. Jenny Hjohlman kommer i bra läge. Ja. Och det är mål direkt i 2-2. Jenny Hjohlman igen. 2 mål från Hjohlman. Vilken replik. Ja, den var snabb också. Det är Chiquelo som spelar fram. Har vi skadat spelaren nu också i den här duellen? Ja, Hjohlman kommer upp igen. Ja, men kika på den här medtagningen. Det går ju så fort och hon får med sig bollen. Fin passning med här. Tar hon med sig den direkt med vänsterfoten. Lägger den bara till rätta. Och även fast Williams kommer ut så tittar hon upp och börjar placera in bollen. Riktigt bra. Precis som Pia Sundhage så prickar hon rätt. Eller hon kanske har prickat rätt Pia, jag vet inte. Boll för Hjohlman i kontringsläge. Jenny Hjohlman mot 2 Piteåspelare. Johan Andersson kommer i kapp med fäller Hjohlman. Och fäller Hjohlman, apropå oskolad. Det är straff i den 89:e matchminuten för Umeå. När Johan Andersson fäller, olyckligt, Jenny Hjohlman. Ja, hon hakar igen. Jag ser, det är lite svårt att se här om hon tar fötterna på den här ordet. Ja, hon gör det faktiskt. Ja, det såg inte ut så på första reprisen. Men på den andra reprisen så fällde hon. Ja, det är tungt. Och nu är det straff. Och nu är det Jenny Hjohlman som kan bli 3-målsskytt i matchen om hon sätter den här straffen. Hon såg också stor matchhjälte om hon sätter den. Ja, det kändes riktigt onödigt att vara inne på det. Orutinerad och oskolad. Dessutom har hon en medspelare som på väg in också i situationen. Jenny Hjohlman lägger upp bollen på straffpunkten. Lydia Williams i hemmamålet. Ja du, Hjohlman. 90:e matchminuten, straff för Umeå i mål. Väl placerad i rätt höjd för målvakten. Men så pass långt ut mot stolpen och Umeå leder med 3 mål mot 2 i slutet av matchen. Långt ut mot stolpen och hård. Distinkt. Men det är inte så långt bort, eller hur? Hon är där, Williams. Men som du säger, den är så pass hård. Så att det ska mycket till att rädda den. Och nu är det ett byte som kommer ganska sent. Jag satt och funderat. Umeå besegrade Piteå med 3-2. Det var ett dramatiskt avslut som vi fick uppleva. Här har jag stått med 2 forna lagkamrater också. Hanna Folkesson och Clara Markstedt. Ni hälsade på varandra. Men det var lite empati från ditt tal här. Absolut. Hur upplevde du matchen och er vinst? Det var jätteskönt att vinna, absolut. Jag tycker att vi startar matchen bäst. Och får ett bra spel med tanke på att vi gör ett mål så snabbt. Peter växer in i matchen, tar över en
del i första halvlek tycker jag. Skönt att få med sig 2-2 i paus. Och sen tycker jag att vi har mer bollinnehav nu i slutet av matchen. Mm. Hur upplevde du det som hände precis på slutet? Du pratade om straffsituationen och straffen och att det blev förlust för er del. Alltså vi forcerar en del i slutet för att få in ett segermål. Och ja, det blir en omställning och Hjohlman är snabb och Johanna gör det som behövs för att hon inte ska få ett avslut. Och sen är det olyckligt att det blir straff på det, absolut. Och tankar och känslor i det läget? Ja, det är klart att det är frustrerande när vi jagar en vinst som vi behöver och åker dit på en straff. Det är aldrig roligt. Och Hanna, om du ska summera matchen och insatserna från respektive lag, hur låter det då? Nej, men det är väl som de var inne på. Det har ju pendlat lite grann att Umeå började ju väldigt bra och tog ledningen. Men Peter kom tillbaka och har varit väldigt, man säger, alla fasta situationer har det varit ganska tufft för Umeå också. Så att ni har ju skapat chanser. Och andra halvlek också just där att lite typiskt, kanske ett lag som kommer lite självförtroende också, att man gör det här sista målet. Och lite orutinerat får man säga av Pite också, av Johanna Andersson, att gå in i det där läget. Hon kan avvakta och försöka bara springa med i vinkeln och ni har förstärkning som är på väg också. Så att, men det brukar vara så ibland. Lag som har lite mer självförtroende avgör i slutet. Vi såg väldigt många bra hörner under matchen. Vad säger du om din lagkamrats hörna här? Hon sa att det var meningen som Sofie Persons. Absolut. Hon har en väldigt fin högerfot och det där har hon gjort förut. Så att det var ingen slump. Och det här med att nyttja solen till sin fördel, är det någonting som ni medvetet tänker på där ute? Ja, alltså det var ju val av planhalva där i början. Det var väl det, men alltså... ja, nej, det är svårt när solen är som den. Vi sa lite grann inför andra när vi hade den sidan att försöka avsluta med tanke på att solen låg på. Ja, ni använde det till er, försökte nyttja det till er fördel där. Ja, vi pratade om det i alla fall. Och så. Ja. Men nu har din lagkamrat, Hjohlman, hon gör 3 mål i matchen. Hur upplever du hennes form och hon är som anfallare just nu? Jag tycker hon är i jättebra form. Både hon och Lina visar toppform just nu. Det är de som har gjort våra mål nu de 2 senaste matcherna. Så att, kul för henne att kunna göra en så pass bra match nu när hon varit uttagen till landslaget och så. Ja, men också för er en del, ni har ju legat 7 i tabellen och så Hanna var inne på det, ni har haft ganska tufft motstånd, mött ganska många av topplagen och nu har ni tagit 2 vinster på raken mot lag som ni faktiskt ligger före i tabellen. Vad betyder det för framtiden? Alltid skönt att vinna. Jag tycker att, som du sa, att vi har mött de övre halvanlagen där jag tycker att vi kunde ha tagit lite mer poäng. Men jätteskönt att ha med de här 6 poängen nu vi har på 2 matcher. Och nu möter vi Malbacken på söndag och förhoppningsvis tar vi 3 poäng till. Mm. När det handlar om fördelningen för Piteå, ni har haft en trög start och nu så fick ni inte med något poäng härifrån heller. Vad ser du att Piteå ska ta för resa? Alltså, vi har väl varit fokuserade mycket på försvarsspelet och har gjort det riktigt bra. Jag tycker att det är i den här matchen som vi faktiskt satsar lite mer framåt. Vi är mer offensiva. Det som kom med det var ju att vi slarvade lite mer i försvarsspelet den här matchen. Men vad tyckte du att ni slarvade med? Ja, vi kom inte hem tillräckligt snabbt och vi var inte tillräckligt många runt boll helt enkelt. Vi blev lite utdragna just för att vi får med fler spelare i anfallsspelet. Det är många löpningar både från innermittfältare och yttermittfältare. Och det tycker jag att vi ska ta med oss till de andra matcherna och sen försöka ha kvar det bra försvarsspelet som vi hade de första matcherna. Mm. Vad tycker du om försvarsspelet från Piteås håll i den här matchen då? Ja, men man kan se vissa perioder som, det är väl det du försökt beskriva, att ibland är ni ju ruskigt tajta i mitten. Och det var ni under perioder av matcherna och då kan ni vinna. Umeå blir lite straffad när man spelar in där centralt och ni kan vinna boll och ställa om på det. Sen är det ju så, väljer man att gå med fler spelare så klart gäller det att hitta det där att man ändå kan hålla ihop laget hela tiden. Och första mål känns lite, ja, det kom ju lite enkelt och lite snabbt i matchen. Mm. Och din egen form då, hur känner du att den är? Alltså hyfsat bra, jag har haft lite vadskada här och inte kunnat träna ordentligt i veckan. Men nu känns det som att det känns bra. Vad är det som måste lossna mer då, tycker du själv? Nej, men alltså kanske lite kyla i slutet. Nu har jag 2 inlägg där Anna kommer med jättebra löpningar i mitten. Så att
kanske få in dem lite bättre. Och när det gäller din form nu, du har ju ett stundande viktig landskamp också att se fram emot. Vad känner du att din form är någonstans? Helt okej. Helt okej. Det känns som att jag kan bättre. vad kan jag har varit bättre? Sjuk, lite småsjuk någon vecka nu. Men det känns som att det är på väg att bli bättre. Vad tycker du att Hanna kan bidra med till landslaget? Vad tror du att Pia vill se henne i för roll där? Ja, men jag tror ju att du har blivit uttagen och så är ju det du har tillfört i Umeå om man tittar till i år är ju ja, men hitta bra balansroll i laget. Förra året kunde man tycka att Umeå släppte till vissa lätta mål. Det ser ut som det är lite mer balans i laget och jag tror att du har bidragit där. Du gör ju mycket jobb. Man behöver studera för att egentligen se ibland vad... Lite jobb i det tysta. Precis, mycket jobb i det tysta. Nej. Ibland. Men hur ser du på den landskampen som kommer nu och de matcher som följer Damallsvenskan för att verkligen ta en plats till truppen inför EM i sommar? Ja, nu är det match på söndag igen och då är det väl upp till bevis och sen landskampen som kommer och lägret. Mm. Det är bara ge hjärnet. Men hur mycket känner man när man spelar just här i Damallsvenskan och i den här säsongen som är nu fram till det mästerskap? Hur mycket känner du att det är? Såklart finns det där i tankarna, men man försöker koppla bort och vara här och nu och bara fokusera på laget. Mm. Tack snälla tjejer för att ni kom hit och grattis till Umeå. Säger vi